Hej! En ska bort. I den här filmen ska vi träna på att tala och argumentera. Jag har gjort två filmer och det här är del ett, alltså första filmen. Ni kommer att få se fyra olika sidor. På varje sida finns fyra olika bilder. Tre hör ihop och en ska bort. Och ni ska argumentera för vilken bild ni vill ta bort. Nu börjar vi. Här har vi första sidan. Ni ser en paprika. Ni ser tomater. Ni ser vinbär. Och ni ser chili, eller chili. Nu är frågan, vad ska bort? Och varför? Ni kan pausa filmen eller fotografera sidan så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom ett alternativt svar. Det finns ju många olika svar. Det viktiga är hur man argumenterar, varför man tar bort den som man tar bort. Och jag väljer att ta bort paprikan. Bort med paprikan. Därför att paprikan är ensam. Det är singular. Det är en paprika. Medan tomater, vinbär och chili är plural. Det finns flera av varje på de bilderna. Det var mitt alternativa svar. Men du kanske har tänkt annorlunda. Du kanske till exempel har tagit bort vinbär. Eftersom paprika är en grönsak. Tomater är en grönsak. Chili är en grönsak. Men inte vinbär. Vinbär är ett bär. Så ni kanske har tagit bort vinbär. Så det viktiga är inte rätt eller fel här. Utan att man kan argumentera för varför man tar bort den bild man tar bort. Vi går vidare. På den här bilden kan ni se ett piano, en gitarr, en klarinett och en trumpet. Vad ska bort och varför? Nu går vi igenom ett alternativt svar. Och jag väljer att ta bort pianot. Eftersom pianot kan man inte bära, kan man inte lyfta när man spelar. Men en gitarr håller du i när du spelar, en klarinett håller du i när du spelar och en trumpet håller du i när du spelar. Men inte i ett piano, utan där måste du sitta. Ja, eller stå, men du håller i alla fall inte upp pianot. Men det gör du med de andra tre instrumenten. Du kanske har ett annat alternativ. Och det är säkert jättebra, så länge du har ett argument. Vi tittar på den tredje sidan. Här kan ni se en fallskärm, eller egentligen en fallskärmshoppare. Ni kan se en helikopter. Ni kan se ett sjöflygplan. Och ni kan se en luftballong. Vad ska bort och varför?
Nu går vi igenom ett alternativt svar. Jag väljer att ta bort fallskärmen. För att fallskärmen kan bara falla neråt. Men en helikopter kan lyfta uppåt. En luftballong kan lyfta uppåt. Och ett sjöflygplan kan lyfta uppåt. Men det kan inte fallskärmen. Den kan bara falla neråt. Den kan inte höjas. Den kan inte åka uppåt. Därför tar jag bort fallskärmen. Du kanske har tagit bort någon annan. Till exempel att sjöflygplanet kan landa på vatten, men det kan inte de andra. Det är klart de kan, men då kraschar man. Det viktiga är att du har ett bra argument. Och vi tittar på den sista sidan. Här kan du se en TV, en dator, en iPad och en stereo. Vad ska bort och varför? Då går vi igenom ett alternativt svar. Jag väljer att ta bort iPaden. Eftersom den har en touchfunktion. Jag kan trycka på skärmen på displayen, men det kan jag inte göra på de andra tre. Den här TV:n har ingen touchfunktion. Den här PC:n, datorn, har ingen touchfunktion. Och den här stereon har absolut ingen touchfunktion. Men iPaden kan jag toucha, trycka på direkt. Och touchfunktion är ju egentligen från engelskans touch, att röra. Men vi använder det ordet på svenska. Om det har touchfunktion kan jag trycka på displayen, på skärmen, och det fungerar. Därför tar jag bort iPaden. Du kanske hade ett annat alternativ, eller flera olika. Träna på att hitta så många argument som du kan. Nu får ni träna på att argumentera för fler olika saker. Lycka till!